Är ni redo att tuta och köra med den här? Jajamensan. Jag vet inte om jag är riktigt redo, kan jag säga. Ta det som det kommer. Vi tar det som det kommer. Gör vi. Mm. Då säger vi good hello och välkomna till Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt fortsätter vi med skräckmånaden. Precis, Scaretober. Med filmen Possession. Yes. Från 1981. Yes. Ja. Men innan vi börjar prata om Possession ska vi självklart säga att det finns på YouTube. Där ni kan gå in och prenumerera på vår kanal. Jep, jep. Kul att se att vi växer där. Kul att se att ni nu lyssnar och kommenterar och så. Det är jätteroligt att höra från er. Är det första gången ni hittar till vår kanal så glöm inte att prenumerera, gilla och dela med alla era filmkompisar där ute. Det är det enda sättet vi kan växa på och vi är löjligt tacksamma för alla era fantastiska människor där ute som delar oss varje vecka och berättar för era filmkompisar om oss och sådär. Annars är vi på TikTok, på Fejan, Spotify, Instagram, SoundCloud, iTunes! Way. Så jävla grym alltså. Och innan vi hoppar in i filmen så ska vi också be om en annan tjänst till alla våra kära lyssnare. Den här årets guldpodd går snart av stapeln och man kan rösta ända fram till 2 november. Så vill man stödja Filmsnack och gå in och rösta på årets då filmpodd och rösta på Filmsnack på den. Kan man jättegärna göra det, så hade vi blivit superduperglada. Så guldpodden, gå in där och rösta på Filmsnack. Yes. Det är ett awesome. Anyway, nog om det. Låt oss för guds skull börja prata om Possession. En film som jag tror inte jättemånga känner till faktiskt. Inte nog att vara casual listeners, tror jag inte. Bör många känna till den här filmen? Den har ju något av ett kultstatus i skräckfilms kretsar i alla fall. Så ni som är väldigt inne i skräckfilm har kanske hört talas om den här filmen. Men med våran allas Sam Neill i en av huvudrollerna och Isabel Adjani, regisserad av en polsk regissör, Andrzej Sulawski, som gör väldigt speciella filmer. Joel har kollat in några stycken. Vi har nog sett 5 stycken. Och alla har ett tema, om man säger så. Hur crazy är denna på en skala om man jämför med hans andra filmer? Detta är hans mest crazy. Okay. men alla hans filmer har liksom galenskap i sig. Det är typ det som är grejen. Joel, jag har ju sett den här filmen innan. Johan, vi visar dig den här filmen för första gången idag. Ja. Och vi är supernyfikna och höra dina tankar. Du kan väl berätta lite kort om filmen? Nej, sådär, jag tänker inte berätta kort om den här filmen. Det kan jag inte göra. Jo, nej, det kan jag göra. Nej, men alltså, det börjar ju som vad man tror är något typ av relationsdrama här och så. Vi har ju Sam Neill, hon, Isabel Adjani här. Som, vad vi vet i början, förmodligen ska separera. Ja. De har en son ihop. Och så som sagt, det börjar som en relationsdrama. De bråkar mycket. Och det hoppar hit och dit, känslor kommer och går och så. Och redan i början så är ju allting liksom åt det absurda hållet, om man säger så. Alltså, även, alltså dialogen, allt är så extremt liksom hur de pratar med varandra och det är absurdum allting och så. Men sen samtidigt, jag tänker han, André här, regissören, måste ju haft en fruktansvärd separation någon gång. Eller skilsmässa i livet. För jag tror detta är... Ja, nej, men det förklarar det, va? För att detta är liksom precis som om du brainstormar kanske allt hemskt du tänker när det är som värst i en sån situation. Och så skriver du en manus om det. Liksom, va? Hur två människor kan bråka som har älskat varandra en gång och nu har de ett barn ihop. Liksom, hur ska de lösa det här? Och han, Sam Neill får reda på mer om henne, vad hon har gjort och så vidare. För att han har varit borta på jobb och så. Och de båda bor, eller de bor tillsammans i Västberlin. Så de utbildar sig på plats där och också filmad on location. Så det är väldigt mycket så här också med foot. Ut och så, kameran är ju väldigt levande i den här, den väldigt, rör sig mycket runt och så här, det är mycket ljus och så här, det skapar en väldigt speciell atmosfär i själva filmen också, själva settingen i Berlin och så. Och sen det här väldigt extrema skådespeleriet och dialogen mellan dem. Och det, återigen, det börjar vanligt, flyter på, men sen händer bara mer och mer absurda grejer och de börjar prata på ett helt absurt sätt också mellan varandra, huvudkaraktärerna. Och det blir bara värre och värre. Det bara eskalerar och så här. Alltså man kan ju se filmen som en...
alltså metafor i sig för att gå igenom en typ av separation och så vidare också, för den ifrågasätter ju alltså att alla, alltså det finns gott och ont i alla, och den ifrågasätter religion och gud och massa saker och allt sånt här också, och det finns ju ett helt fantastiskt element till den också som man inte ska spoila helst om man inte har sett den, va? Jag tänkte lite, ni har inte sett den, men jag tänkte på han Ari Aster senaste film, den här Bo is Afraid med Joaquin Phoenix. Påminner lite om denna, just en film där du egentligen inte riktigt vet vad som händer eller ska hända härnäst, för du tror liksom, okej, det är relationsdrama, men det blir bara mer och mer extremt. What? Så här liksom, och de pratar direkt till oss tittarna, och vi kan liksom inte lita på dem heller som någon, alltså, berättare för vad som ska hända i handlingen, för de bara vänder på massa grejer och den är helt absurd. Den är liksom en absurd film i till extrema på många sätt. Men den är ju samtidigt fascinerande att se. Ja. Jag tyckte båda huvudskådespelarna är ju väldigt bra. Sen Neil är alltid jättebra. Kul att se en lite yngre här. Han som skulle varit Bond en gång i tiden faktiskt också. Och hon Isabelle är ju enastående också här. Hon vann ju Cannes filmfestival för bästa skådespelerska. Välförtjänt. Riktigt, riktigt bra den här hysterin hon hamnar i. Och så det är svårt att beskriva den. Det är svårt att beskriva den även då sett den. Men du ska i alla fall inte ha spoilat vissa moment i den, tycker jag, om du inte har sett den. Gå helst in i den helt blind. Ja, för jag var helt blind. Liksom. Det är det som jag tycker är skönt ibland att vara det. För jag har inte läst på någonting om regissör eller någonting. För jag vet, ni var helt hypade för att visa mig i den. Så det är okej, jag bara rider på den vågen lite grann och ser vad som händer här och så. Men det var intressant. Det är lite lunchvibbar här och där. Han går nog inte så här långt med vissa grejer. Men jag får ändå lite Razorhead-känsla över den på sina ställen och så här på vissa sätt. Men det är, man måste se den som en metafor av att hamna i den här livssituationen och vad du går igenom känslomässigt. Och sen finns det ju säkert, alltså det är tusen andra teman som sagt, det är religion, det är din tro och det är liv och död och allt möjligt och så här. Men visst är den fascinerande. Det sa alltid han, min professor, när jag läste filmvetenskap. Du ska inte se om en film är bra eller dålig, du ska se om den är intressant. Och det är en intressant ändå. Men det är nog så här det känns att bli galen, känner jag. Men det är bra, för jag skulle också precis säga det, att många kritiker som har höjer den här filmen liksom är just det här att många filmer handlar om galenskap. Man får se det så här, men det är få filmer som faktiskt känns gal i sig. Man känner lite själv hur man liksom går in i en liksom psykos med de här karaktärerna. Och det är jäkligt skillat att pulla off, tycker jag liksom. Alltså, nu var det andra gången jag och Krille såg den här filmen. Och alltså, jag fucking älskar den här filmen. Alltså verkligen, jag tycker det är ett mästerverk. Men jag förstår att det är inte en film för alla. Jag säger det här och nu, det är det inte. Men är man liksom, för mig checkar den av väldigt många boxar som jag liksom typ så här är väldigt så här fascinated by. Och den får en att känna på ett visst sätt. Och det är ändå för mig det viktiga med en film. Alltså att man känner någonting och man liksom påverkar på något sätt liksom. Och det gör verkligen, verkligen denna. Alltså listen, it's fucking nice. det är bara så jävla härlig. Alltså det jag verkligen gillar, det är att den liksom ändå tar en annorlunda spin på, alltså det här med att vara besatt liksom, alltså possession. Det kan vara av en entity eller det kan vara av en person som du är besatt, och det gör att du blir galen liksom. Trauma. Men, precis, trauma. Men även alltså bara att det tar den här idén om possession och ta de här människorna som är i det här destruktiva förhållandet och båda basically bara går ape liksom. Och det är också jag gillar med, för att man kan som sagt läsa in den här filmen på olika sätt, som du sa, liksom ett sätt att se det är att det är en metafor för liksom skilsmässa, separation. Men du kan också se den väldigt bokstavligen, precis som att de faktiskt blir liksom långsamt liksom besatta av någonting liksom, och sen att det faktiskt manifesterar sig på riktigt i filmen liksom. Och du kan säga det för en massa andra grejer också liksom. Så det är liksom, jag gillar sånt när man kan läsa in mycket i en film. Som sagt, alltså skådespeleriet är ju på en höjd nivå. Alltså jag tycker att Sam Neill är fucking enastående. Fast det roliga är att hans första replik, alltså typ så här, när första börjar allra första han säger, så var jag så här, det där, det var ju inte så jättebra.
Alltså typ så här, jag tycker han låter lite wonky, men det är verkligen första repliken han tar ute på gatan där med hon. Sen efter det tycker jag att han är lysande genom hela filmen. Jag vet inte, det är något konstigt. Men han har en sån sjukt bra, att han kan liksom agera helt normalt i crazy situationer. Mm, liksom, och han säger sina repliker så sjukt casual. Och liksom bara så här, what's going on? och det är så bra. Liksom. Han, det blir en väldigt så här juxtaposition till det som händer och versus hur han pratar. Liksom. Medan hon är oftast väldigt matchande i det som händer. Liksom, ja. Väldigt liksom, hysterisk och skrikig och liksom så här. Ja. Jag tycker det är bra, de spelar liksom det måste vara jävligt jobbigt. Måste vara jättejobbigt att spela hålla in den liksom tension och det bara så heightened av. Ja. Alltså my god, vissa scener man typ bara som pågår för evigt. Liksom. Ja, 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 det typ är många långa här tagningar och så, det är snyggt. Ja. Mm. Och både Sam Neill och Isabel har ju sagt liksom intervjuer att detta är den mest alltså krävande filmen de båda har gjort och det var liksom ett under att de inte blev galna. Ja, Sam Neill sa det att alltså det tog flera år för honom typ att alltså släppa hela den upplevelsen och liksom så här, för de gick så sjukt in i det och liksom som du sa, så långa liksom att hålla ett så här heightened state of emotion så länge. Och de sa det också, detta är en film du bara kan göra när du är i en viss ålder, i en viss tid i ditt film liksom, för de sa det, ingen hade kunnat, de hade inte klarat av att göra det idag liksom. Nej. Var unga och liksom hungriga på att liksom så här, och det var enda anledningen till att de kunde göra den här filmen liksom. Tycker, men Sulawski har den, alltså han pushar väldigt mycket sina skådisar och de hamnar ofta i ganska så här crazy situationer. Det är kul att se även den The Devil som vi har kollat på också, var riktigt cool också. Den utspelar sig på så här 1700-tal och väldigt så här också liknande teman typ med så här kanske någon entity och galenskap liksom. Och det, ja, det är coolt. Man märker att han är intresserad av just den aspekten av mänskligt beteende liksom. Mm. Det är coolt att se. Jag gissar på att det inte blev någon större kassasuccé det här så riktigt, eller? Nej, den blev bannad typ överallt. Alltså, den blev ju bannad i England som en sån här video nasty. Ja, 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 den fick ju inte visas där alls. Den klipptes ner 40 USA, minuter ungefär, klipptes bort i USA. Okay, den släpptes som en sån här 90-minuters version som faktiskt ingår i den utgåvan vi såg i extra materialet om man nu vill se den, men man vill ju se originalet. Såklart. Liksom. Och den, jag tror inte den visades i Sverige alls överhuvudtaget. Så att det var ju en sån riktigt så underground. Som, ja, precis. Det finns en sån känsla kring den. Liksom, som säkert så fick en liksom så här kultfölj. Den släpptes säkert på VS någonstans. Och så, liksom, så gick den runt. Och så här. Men som sagt, den är väldigt kultig. Det är som The Ring-videon lite grann. Ja. Du måste visa den till någon annan. Så här, precis, liksom. Ja, och det är många, som sagt, det är många alltså, skräckfantaster som räknar den här till en av de alltså, bästa skräckfilmerna typ ever. Liksom. För den, ja, innehållet. Men som sagt, det är inte traditionell skräck, inte så som man tänker att liksom, nej, det är mycket mer psykologisk skräck och så här och absurd skräck på något sätt. Alltså det är en annan typ av genre inom skräck på något sätt. Den är, ja, där den svängde ju en del där i mitten som jag inte alls var beredd på, kan jag säga. Så att det var, vad är det här? What's going on? Men som sagt, för er, alltså, den innehåller ju blod och den innehåller creature och den innehåller liksom allt sånt där. Så att den har ju ändå nudity, liksom, nudity skräckelement och sånt. Så att alltså, ja, alltså se Possession om ni inte har sett. Ja, men öppen för det här absurda. För som sagt, det är, alltså, även skådespeleriet är också på ett upphöjt nivå. Det är liksom all dialog. Det är liksom inga människor som pratar på det här sättet med varandra. Alltså det är så medvetet konstruerat, den här galenskapen på något sätt. Och, men är man öppen för det så tycker jag det är en väldigt intressant film. Det är det helt klart. Det märker ju att det är hans vision. Mm. Alltså verkligen, han har helt klart den här visionen. Ja. Och det är ju väldigt detaljerad allting. Man kommer definitivt inte lämna den här filmen liksom. Som opåverkad. Nej, du kommer att tänka på den här efter. Du har en tid före Possession och sen efter Possession. Ja, det är där de markerar såhär livsavgörande skeenden. Så att är man intresserad av att kolla på någonting lite mer annorlunda och lite mer artsy får man väl säga. Alltså, ja, det lite är mer det helt såhär, klart. Arthouse, liksom. Och så är det definitivt värt att se det för skådespeleriet också, för de är superduktiga. Ja. Verkligen. Väldigt fin Blu-ray också. Ja, alltså, absolut. Väldigt fin utgåva. Nu är den här från Umbrella Entertainment och den går att få tag på från Amazon framförallt. Den säljs inte här i Sverige, men
Vill man få tag i den så går det igenom. Det känns inte som en sån som kommer gå på Netflix. Nej, liksom. Nej, det är rätt. Det känns inte riktigt. Men jag tycker Filmfantastiska, leta upp den och se den, ja, faktiskt. Det tycker, ja, jag. Mm. Ska vi prata lite spoilers? Det tycker jag. Ja, vi går till spoilers. Men varning här, men precis, har ni inte precis sett så, den? Så, precis, så lyssna inte på spoilerbiten. För egen skull. Kom tillbaka sen. Så. Mm. Indeed, okej, okay, då säger vi spoilers. Mm. Spoilers. Alltså som sagt, när vi såg den första gången, också där, liksom man märkte det liksom när hon först slår honom. Mm. Och någonting bara flippar. Och han bara typ så här, do it again. Och typ där, från där, jag typ bara... what is this gonna be? Jag fick ju chocken av den stora köttmassan i hennes lägenhet som typ, ja, lever också, och droppar blod. Ja. Och jag bara, Det är också a turn. Det är väl lite intressant, tänkte jag. Och så här, då tänkte jag ju direkt på spel. Jag tänkte på Silent Hill. Tänkte jag på designmässigt och filmmässigt, för den finns en film också. Precis. Ja. Just den här med abstrakta former av monster och så här äckliga väsen och så här. Och jag tyckte denna var rätt skickligt. Om det nu skulle vara någon manifestation av någonting. Precis, så där tänker jag att där kan man se det på två olika sätt. Yeah. Så antingen är det legit att hon så här births typ Satan eller typ Antichrist eller någonting, ja, i den stilen. Någon form av läsen, mål, ja. Just eftersom han hade 100% kontroll över folk senare och kunde inte bli skjuten och sånt, så tänker jag att antingen var det något sånt, eller så är det ju det här dubbelspelet, för att Anna spelar ju, eller Isabelle spelar ju två versioner av, ja, hon spelar ju sonens lärare också, ja, och spelar lite annorlunda utseende. Och, precis, och tittar man lite hur de är klädda så är det ju en ljus version och en mörk version. Och då är det vissa då, om man går på det här att det ska vara ett liksom relations metafor, så kan man då tro att hon vita, det är liksom den bra versionen av henne liksom. Yeah. Och att den versionen som föds är då den braa versionen av Sam Neills karaktär. Så att de dåliga versionerna måste typ dö. Ta dö på varandra. För Sam Neill-karaktären sköt visserligen. Det är det jag säger. Så det är därför jag är lite mer åt det mer demon-hållet. Liksom. Jag tror man kan tolka det också som en process som hon går igenom på något sätt. Hur hon, om hon nu slutar älska Sam Neill. Ja. Alltså hennes rent psykiska resa. Hur du på något sätt omvandlar personen i ditt psyke som du kanske har haft en relation med i många, många år. Va? Alltså... på något sätt skalar ner det på något sätt för att psykiskt kunna bära. Ja. Alltså att det blir en ny version av honom, hur hon ser på det hela. Ja. Liksom, va? För att frågan är var den kom ifrån, om den bara har varit där. Ja. Men sen fick vi den här väldigt långa scenen med henne där hon var ju extremt bra nere i tunnelbanan och går helt crazy. Ja. Och sen precis som det bara börjar rinna saker ur henne. Enormt bra och praktisk effekt också. Liksom, va? Nej, men så, men jag skulle nog mer vara inne att det skulle vara någon typ av, det är liksom lugnt undertiteln för den här. Alltså någon typ av metafor för hennes bearbetning, alltså sorgbearbetning, den här typ av relationsavslutet och så. För sen dör ju båda i slutet, dessa versionerna i alla fall. Så det är ju de andra versionerna som överlever. Precis. Och det är precis också att det blir någon annan typ av människor efter en separation också. Det blir aldrig riktigt samma igen. Va? Precis, så det kan vara något sånt. Eller så är det literally light and dark på riktigt liksom, som är kvar och battlar. Alltså, för det verkar ju som att jorden lite går under där i slutet. Ja. Liksom, man börjar höra bomber och explosioner och grejer. Och, liksom, och, typ, och pojken går faktiskt och han går dränker sig själv, pojken. Liksom. Ja. Och just att den bilden är så... När han bara står utanför dörren och liksom med skuggan och liksom hon ljusar då framför. Liksom. Mm. Alltså det är så det är gott, gott och ont mot varandra. Ja, men precis. Det är så. Man kan tolka det så också. Liksom, att det kan vara väldigt bokstavligt. Det är konst det här. Det är definitivt konst. Ja. Det är liksom inte den här traditionella strukturen. Nej. Det är alltså definitivt. Nej. Liksom. Och det är liksom där i det... Man kan ju tolka det också som att hon försöker ju föda då någonting. Mm, och det är ju som hon säger att hon får ju ett missfall där nere i tunneln. Och det är det som liksom så här oozes out of her. Liksom. Och det kan man ju också tycka att det är, vi ska säga Johans min. Men man kan ju också tänka att det är så bokstavligt. Eller som du sa, att hon går igenom någon slags metamorphosis. Liksom. Ja. Att hon släpper på någonting som går ur henne. Liksom. Men sen så måste vi också tänka på
får ju att vi har ju de här poliserna, mm, eller detektiverna som följer henne, och de ser ju faktiskt någonting, ja, ja, precis, de gör ju det, huset, mm, efter de, mm, innan de blir brutalt mördade av, mm, av, ja, Isabel då liksom. Mm. Så att, och det är också riktigt sådär, ja, råheten i det, ja, det. Mm. Blodigt. Och sen har vi inte ens nämnt den bästa karaktären i hela filmen, men Heinrich. Heinrich. Spelade av Heinz Bennett. Alltså, det är då the love interest av Isabel då, när hon har slarvat liksom, ja, på sidan. Och han är så jävla ball. Han är när sen fanatikern på något sätt. Och så här, också klädd i vitt och svart. Ja, både och. Precis. Han växlar lite där emellan. Men han är ju väldigt så här trippy och... Han är väldigt bestämd, alltså han, ja, verkligen tar vad han vill ha, men, ja, sen samtidigt så är han väldigt så flummarunder, ja, liksom, och så här, han skiftar väldigt, ja, mycket karaktärsmässigt. Ja. Och han vill ju liksom också liksom förföra Mark liksom, ja, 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 lite så här att han vill få över honom på hans sida, mm, och liksom, mm, så här, så han är väldigt bli polare med honom. Jag vill, ja, lite så här, why don't you like me? Ja. Ja, det är en väldigt, han är en udda karaktär, men han, mm, tillför ändå någonting. Liksom. Ja, ja, och till och med hans mamma är ju med också. Precis, så det är en ganska bra scen där i slutet, mm, alltså när hon tar självmord. Ja, för det är mycket liksom död i den här också. Precis. Det är många som dör, som du säger, hon dödar de som ser det, ja, här monstret. Men, mm, som sonen tar självmord på slutet, som vi sa, ja, båda huvudkaraktärerna dör. Och sen när Heinrich blir dödad, ja, av Sam Neill, ja, liksom, också väldigt brutalt, ja, sett inne på, ja, toalett och så här. Och att mamman då väljer att ta sitt liv, mm, liksom. Hon bara häller upp lite piller, och så är det så snyggt kamerarbete, ja, just där. Så, ja. Och sen bara lägger sig i sängen och... Fönstret öppnas precis liksom som en hennes själ, ja, ja. Och de precis innan det är förklarat att hon inte riktigt tror på det där, mm, liksom. Mm. Så att det är mycket så här komplexa frågor om, ja, liv och död och så vidare. Ja. Ja. Ja, jag vet inte varför, men jag får lite så här, alltså, Sam Neill någon gång i sin karriär runt här hade varit en bra joker. Ja, yeah. Alltså, han har the crazy eyes. Han har the crazy eyes, och lite av leendet också. Liksom. Han hade ju en streak här liksom, på 80-90-talet med liksom, denna In the Mouth of Madness. Yeah. Mm. Den tänkte på den också. Vad heter den? Deep Space Horizon. Deep Space Horizon. Någonting, Lost Horizon. Den rymdfilmen, har du sett den? Event Horizon. Precis. Och, mm. Så han har ju en ganska lång rad med roller där, mm, han spelar crazy, och han, mm, gör ju det sjukt bra liksom, mm, så att det är synd att han har lite gått ifrån det, att han har ju nästan lämnat skräck ny i alla, ja, fall, ja, liksom, ja, så. Men det lite hade varit kul att, det var ju Jurassic Park's fel, ja, skyll på det, liksom. Det hade varit kul att se så här, Old Man Neil i en, mm, en skräckfilm ny uppföljare till den. Exakt, jag hade tagit alltså. Ja, det, ja, även hon, vad heter det, hon Margit blev också mördad ju, ja, just det, ja. Ja. Och det var inte tydligt heller om de kanske också hade haft en relation, mm, hon och Sam Neill. Det verkar ju så liksom. Mm. Nej, det är så mycket sånt som inte riktigt, vi får lägga pusslet själva. Mm. Sen samtidigt när du väl har lagt pusslet, så är det ändå inga bitar som passar. Nej, riktigt, precis. Känns det som det, liksom. För det blir ingen sån hel bild. Det som förvirrar mig lite också är just det här med detektiverna, det här med den rosa strumpan och sånt. Ja, alltså, ja, vad händer för där? För det känns som att det ska vara någonting, men och, jag har, ja, men inte det, riktigt pusslat ihop det. Ja, för de rosa strumporna går ihop med hur Sam Neill satt, han satt ju och pratade, ja, med dem. Men sen samtidigt så var det ju precis som det hörde ju till arbetet han, ja, hade gjort. Ja, alltså, Neill hade varit ut på arbete, ja, det var därför inte han var hemma. Precis. Och sen, han är ju någon form av spion eller, ja, någonting kanske det, sånt. Ingen eftersom aning. De pratar om, alltså, att där är ett Mark och där är en, ja, successor och liksom, ja, massa sånt. Så det känns som han är på något konstigt sätt att han kan spionera, eftersom det är ju Berlin, ja, just väst, ja, ja, den här, ja, ja, tiden. Kan man något sånt? De spionerade ju på varandra liksom, mm, över gränsen. För då nämnde ju han som ställde den frågan, ja, om Marken fortfarande har det rosa stumpa. Och så hade han just rosa stumpa. Precis, det är väldigt märkligt. Jag tror bara han slänger in det för att fuck oss, jag tror det är bara, jag tror inte det, för hälften har en plan för hälften, det är bara för jävla, tror jag. Ja. Väldigt märkligt. Ja. Jag tycker det är en sjukt cool, alltså, historisk setting, alltså rent, mm, jag som historieintresserad, mm, också, väldigt häftigt att få se faktiskt den riktiga Berlinmuren, mm, på, mm, film är, mm, väldigt, ja, det är cool. En snyggt filmad där i Västberlin, och jag gillar den, ja, här, just att lägenheten som det här monstret är ju precis på gränsen vid muren. Precis. Också, och det känns, ja, också väldigt så här. Och just när sen Mark sätter, de springer lägenheten, ja, med gasen och, ja, så här, det är också något konstigt med det liksom, ja, och sen står den här tanten utanför, ja, och bara skrattar, ja, och grejer när det har hänt liksom, och jag vet inte fan, ja, alltså,
It's weird. Ja, det innehåller mycket grejer. It's weird. Men det var kul att se de filmer från den sidan på muren in och du ser vakterna står där och tittar tillbaks lite grann. Och så jag tyckte det var lite roligt. Ja. Mm. Och det är bara sjukt snyggt kamerarbete som vi sa innan. Liksom. Alltså väldigt så här stora, vida vinklar. Mm. Där man det ryms väldigt mycket liksom, i bilden. Ja, och sagt, just ljuset när det var i lägenheten då med sonen, det är väl så här, det vita väggar, mycket blått och så här, men så var det var så mycket, alltid så mycket ljus utifrån liksom, så det blev bara, det blev också lite upphöjt på något sätt ljuset liksom där, alltså det är väl stilistiskt liksom hur det filmar. Och jag älskar liksom hur skådisarna rörde sig i shotsen, alltså de liksom så här snurrade om varandra och om och liksom så här, det är väldigt mycket rörelse och kameran rör sig jättemycket liksom. Och så, som när Sam Neill pratar med sin arbetsgivare där i början, precis. Det är ett stort rum med kameran börjar långt bak och så går det runt så här, skrivbordet och tillbaks igen och så rör sig hela tiden. Ja. Och det är också någonting som är en grej i alla hans filmer, just den visuella stilen är väldigt häftig och väldigt imponerande. Så han har verkligen det liksom ögat för att fånga intressanta grejer på film. Liksom. Mm. Så man kan lätt rekommendera fler. Eureka släppte ju en box med 3 av hans filmer nyligen på Blu-ray som både jag och Krille köpte. Liksom. Så, så att det kan jag rekommendera att köpa den boxen om man vill. Kolla in mer av Andrzej Sulawskis filmer. Som sagt, it's a trip. Det är det. Nej, men det var, sen måste jag säga att det här monstret var rätt välgjort också. Bra, det är ju praktiska effekter, precis. Det här blodet och så ljudeffekterna och sådana här tentaklarna liksom, och det bara formas. Ja, alltså den när sexscenen med den är gnarlig alltså, man typ bara, man. Men häftigt, alltså den lämnar ju ett intryck, det gör den, helt klart. Jag kan säga att det som var som sagt andra gången jag såg den, jag hade even more of a good time the second time around. Och det är ju speciellt en så rolig film man visar för folk, man bara sitter liksom här och kollar på nära liksom, hur ska jag reagera på det här? Good times. Kolla in Possession. Ja, gör det. Det kan vara inte så lätt att hitta som sagt. Precis. Men är man filmintresserad så ska man helt klart ha sett den, tycker jag. Definitivt. Ja, all right. Har vi någonting mer att tillägga om Possession ikväll, gents? Nej, jag tror inte det. Alltså, jag tror inte det, men det är helt klart en film du kan sönderanalysera. Ja, det är en sån film du kan skriva uppsatser om vissa, om du väljer just en ingång till det. För det finns så mycket symbolik och grejer, alltså massa saker som händer i det. Så det är, men det är ändå intressant när man ser en filmkonstnär som har den här visionen och bara liksom här, liksom hur, ingen kompromiss. Bara allting på duken så här liksom. Va? Och, och det är kul att se, alltså skådes så här, som är så dedicated som de här är också, för det hade inte funkat heller annars utan precis. Om inte de hade varit så vassa liksom, så att den, men det är såklart, den är inte för alla. Definitivt inte för alla. Det är ingen ni ska ta så där på ni har så här familjekväll eller någonting. Definitivt inte. Visa farmor. Ja, precis. Ska vi se Possession, farmor? Nej, helst inte. Men intressant, den är intressant. All right, då säger vi att ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Joel. Och jag heter Johan. Vi hörs en annan gång. Tja! Tja!